شاء آمين بان آمين بان آمين بان سناتك سنة سناتك سنة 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 Jag tackar dig för att du hjälper mig att inte frysa. För att du får allt att växa. För att du får oss att växa. För att du upplyser oss in i vårt mörkaste vrå. För att du hjälper oss att se. För att du hjälper oss att hålla kärlek. Att känna. Att vara. Jag ber dig. Känna den glädje det är att ta emot oss, runt omkring oss. Smek jorden med dina strålar, smek oss med dina.